Salud, Chiri. Du behöver inte träna ben. Start nummer 4, Christian. Samma, jag har ont i knä. Start nummer 5, Daniel. Start nummer 6, Fredrik Järklund. Kvartsvälling åt höger. Ena handen på höfter. Ena handen på höfter. Kvartsvälling åt höger. Bytte med ryggen mot domarna och publiken. Ena handen på höften hela tiden nu. Kvartsvälling åt höger. Ena handen på höften nu, gubbar. Och slutligen kvartsvälling åt höger. Tack för det, mina herrar. Hakim, resten av gänget. Fredrik Lundin. Jag tänkte kolla nu, så ska jag köra här. Nummer 8, Heider. Nummer 9, Isak. Nummer 10, Johan. Och nummer 11, Johan Malm. Allting gäller handen på höften, Johan Malm. Kvartsvälling åt höger, mina herrar. Kvartsvälling åt höger. Bra, Felix. Snyggt! Ena handen på höften hela tiden. Valfri hand dock. Bra, Felix. Kvartsvälling åt höger. Slid upp! Bra, Felix. Och slutligen kvartsvälling åt höger. Ena handen på luften hela tiden. Tackar. Johan Malm. Resten är inget. Har vi nästa grupp. Nummer 12, Josef. Go! 13, Koran. Nummer 14, krysset, Leonard. Nummer 15, Ninos.
Bra Haidar. Bra Josef. Och nummer 16, Oskar. Bra Josef. Bra Josef. Här på. Ta en kvartställning åt höger, mina herrar. Kvartställning åt höger. Höger, Josef. Höger, vänster Josef. Axel. Vänster axel mot domaren på publiken. Tillåt, ja. Ena handen på höften hela tiden. Bra, Josef. Bra, Josef. Bra, Leo. Kvartställning åt höger. Visa ryggen nu. Det är ryggen ni ska visa. Ena handen på höften. Ena handen på höften hela tiden. Det är bra, Josef. Bra, Josef. Kanske har ni gått höger. Höger axel mot domarna publiken. Höger axel. Höger axel, Josef. Höger axel. Lite vän. Det är bra. Kör bara. Och slutligen kvartar mot höger. Alltså fronten. Visa fronten nu till sidan. Handen på luften. Då har vi nästa grupp. Peter går med, nummer 18. Går det Peter? Då har vi Filip, nummer 19. Ja, Peter. Då har vi Pontus och krysset. Då har vi Said. Kom igen! Och slutligen Viktor. Bra Said. In magen. Magen Said, där ja. Ja, ja. Så. Snyggt Filip! Snyggt Viktor! Bra Said. Magen Said. Bra. Där ja. Kom igen Filip. Bra Viktor. Bra Viktor, kom igen! Då kör vi, kvart Svenning åt höger. Kvart Svenning! I magen, glöm inte det! Bra Peter! Ena handen på höften. In med magen! Slappna av, slappna av, slappna av! Bra Said, håll! Slappna av, tror jag. Kvart Svenning åt höger. Nummer 17. Visa ryggen nu. Ena handen på höften. Ja, det här är Viktor! Vakta ryggen, så har jag. Lite bak med axeln. Vaxlarning åt höger. Ena handen på höften. Bra Said, in i magen. Bra Said. Så. Och slutligen vaxlarning åt höger. Visar vi fronten för domarna. Fronten på sidan. I magen. Ena handen på höften hela tiden. In i magen. Bra, bra magen där. Ryck. Ryck Said, bra. In med magen. Håll den då. Ut med luften. Ut med luften. Så ja. Så. Håll Said, håll. Så ja. In med luften. Ut med luften. Så ja. Där, där. Håll Said, håll magen, bra. Bra Viktor. In med magen.
Så ja. Sätt nu lite. Så. Magen, va? Ja. Kom igen, tryck magen. Så ja. Dra in den. Så ja. Hämta andan. Gamla Josef! Bra Haidar! Ett steg fram Haidar! Så ja. Visa fronten, Said. Bra! Så ja, precis. Lägg handen här. Lägg handen på höften. Lägg den här. Ja, håll den. Bra! Bra! Bra, Said. Håll den kvar. Bra! Byt Viktor, byt lite. Byt Viktor. Fan vad bra. Bra Said. Håll den kvar den. Bra där, där. Håll den där. Bra sida. Bra Johan. Så ja. Håll den Josef, det är bra. Det är fint. Lägg handen lite längre bak i höften. Ja, det var bra. Det var kul nu. Kom igen.